I den här videon har jag tänkt visa er hur man kan virka en flugsvamp. Så här kommer den se ut. Så det ni behöver för att virka flugsvampen, det är garn, och då behöver ni ett vitt och ett rött. Och mitt röda, det är så tunt här nu, så jag kommer virka det dubbelt. Annars så försöker man ju matcha då så att garnerna är lika tjocka. Sen kommer du behöva stoppning, bara väldigt lite stoppning kan jag tillägga. För ni kommer bara fylla upp foten och sen har jättelite uppe till hatten. Sen behöver ni en nål med ett stort nålöga och en virknål. Och den här virknålen som jag använder är 3 mm. Och den passar bra till de garn jag har. Så att det anpassar ni till era garner, vilken storlek ni har på virknålen. Och sen så behöver ni en sax. Så vi kommer börja med nu, det är att vi börjar med att virka foten på flugsvampen. Så vi tar det vita garnet och så gör vi en uggla i änden på garnet. Som vi sen kan trä på våran virknål. Sen kommer vi göra 5 stycken luftmaskor. Och luftmaskor, då plockar vi bara tag i garnet och drar igenom ugglan som är på virknålen. 5 gånger ska vi göra det här. Så ta garnet, dra igenom. Ta garnet och dra igenom. Och nu när jag har gjort det här 5 gånger så ska jag sluta ihop den här längden till en ring. Så då går jag in igenom första luftmaskan, bara ena kanten där. Gå in igenom den. Plocka med mig garnet och dra igenom första luftmaskan och ugglan som är på virknålen. Och på det här sättet har jag nu slutit ihop det till en ring. Nu ska vi börja virka fastmaskor runt om den här ringen. Och det är fastmaskor vi kommer arbeta med och virka runt sen hela tiden. Nu är både foten och hatten. Om annat så säger jag till när vi gör något annat än fastmaskor. Sen nu då ska vi göra så att vi har 6 stycken fastmaskor runt om den här ringen. Så då får vi gå in igenom ringen. Och jag brukar se till så att den här änden ligger längs med runt. Så att den blir invirkad. För då kan man sedan dra åt den så man sluter igen hålet. Så in igenom ringen. Sen plockar vi tag i garnet. Dra det igenom tillbaka genom ringen då. Ta garnet och dra igenom båda ugglorna. Och på det sättet har vi gjort en fastmaska. 6 gånger ska vi göra det här. Så in genom hålet. Plocka med oss garn tillbaka genom hålet. Ta garnet och dra igenom båda ugglorna. Så 4 gånger till gör jag samma sak. In genom, plocka med. Dra igenom båda ugglorna. Och nu då, när jag har gjort mina 6 fastmaskor runt om ringen och virkat med änden, så kan jag dra i änden. Så ser ni att hålet sluts igen. Och det vi ska göra här nu, nästa steg, det blir att vi ska öka 6 maskor jämnt fördelat under 2 varv. Så vi kommer öka från 6 maskor som vi har nu till 18 maskor. Jämnt fördelat 6 maskor på varje varv. Så första varvet kommer vi öka en maska i varje maska runt. Och varvet efter så kommer vi göra en maska utan öka. Och sen öka en utan ökning och öka. Jag kommer visa när vi kommer så långt. Men vi börjar här nu på detta varvet. Vi ökar i alla maskor. Så 2, 4, 6. Där har jag min första maska. Då går jag in i en av de första fastmaskan. Och det här kan vara lite bökigt när det är första maskan. Den tycker jag alltid är svårast. Så den får man bråka lite med, peta över. Så, har jag kommit in genom den. Tar jag tag i garnet och bara dra tillbaka. Jag ska fortfarande göra fastmaskor. Och som sagt, första brukar vara lite trög, för den brukar bli lite tajtare än de andra. Så, det går till slut. Där kommer jag igenom. Så nu gör jag en fastmaska av det här. Bara ta garnet och dra igenom båda ugglorna. Sen ska jag in igenom samma maska här igen. Brukar vara lättare när man redan har gjort det en gång. Kom in igen.
Så plocka med garn tillbaka. Dra igenom båda. Och där har jag nu då ökat en fastmaska i första maskan här. Gå in i nästa, som brukar vara betydligt enklare att göra i. Plocka med mig. Gör en fastmaska. Gå in i samma igen, plocka med mig. Gör en fastmaska till. Och så har jag ökat en maska i den. Och sen fortsätter jag, fyra kvar här på detta varvet. Fortsätter jag samma sak. In igenom, gör en fastmaska. In igenom, samma igen och gör en till fastmaska. Och så gör jag så här hela varvet runt nu då. Så att jag till slut har 12 fastmaskor på det här varvet. Så jag ser om jag är färdigt eller om jag har en gång till. Där har vi 2, 4, 6, 8, 10, 12. Då har jag ökat färdigt detta varvet. Så nu ska jag göra ett varv där jag ökar 6 maskor jämnt fördelat igen. Och då blir det ju varannan maska jag ökar. Så jag går in genom första här och bara gör en vanlig fastmaska. Sen går jag in igenom andra och den ska jag göra 2 i så att jag ökar. Sen tar vi nästa. Den ökar jag inte i eftersom vi ökar varannan nu. Så den bara gör jag en fastmaska. Och sen i nästa så ökar jag. Och så fortsätter jag så här hela detta varvet så att jag till slut då har 18 stycken fastmaskor på detta varvet. Nu har jag då gjort så att jag har ökat, så jag har mina 18 maskor på det här varvet. Och nästa steg det blir att bara virka 4 varv, 4 hela varv utan att göra några ökningar. Så nu kommer jag bara virka på en fastmaska i varje fastmaska, runt 4 gånger. Och jag tycker att det är enkelt att se var någonstans jag har börjat. Så jag brukar bara liksom köra på tills jag ser att jag har gjort 4 varv. Tycker man att det är svårt att hålla koll på var man börjar och när man har gjort 4 varv, så kan man ju hänga på en liten markör eller en tråd i avvikande färg så att man ser var man börjar någonstans. Annars är det bara att köra på fastmaska i varje maska runt då tills man har gjort 4 varv. När jag virkat på så att jag har kört 4 varv här, bara 18 maskor runt om på varje varv. Men innan jag fortsätter med nästa steg så tänker jag att jag fäster till den här änden lite så att jag inte glömmer bort den. Så då tar jag min nål med ett stort nålöga, trä på garnet på den. Och sen tar jag och syr längs med runt om här i botten där vi började virka. Så att vi liksom bara syr åt det lite. Mycket mer än så brukar jag inte göra och jag brukar också bara låta tråden ligga kvar här i sen. Peta ner den lite så bara. Så kan den få ligga där som vi bara fyller foten med stoppning sen. Så struntar jag i att klippa av det. Det jag ska göra nu det är att minska 6 maskor jämnt fördelat. Och det gör jag genom att, och nu när vi ökade, så sista gången vi ökade så gjorde vi en maska utan att öka och sen ökade i en maska. Så nu gör vi tvärtom att vi gör en maska utan att minska. Och sen minskar vi nästa 2 maskor. För då kommer vi minska 6 maskor jämnt fördelat på det här varvet. Och minska det gör vi genom att gå in genom första maskan. Ta med oss garn. Dra igenom. Sen går vi in genom nästa maska. Ta med oss garn och dra igenom. Och nu har vi då 3 öglor på virknålen. Och då kommer vi att dra garnet genom alla 3. Sådär. Sen tar vi och gör en utan att minska. Och sen minskar vi nästa 2. Så in igenom, plocka med garn. In i nästa, plocka med garn. Och dra igenom alla 3. Och så gör jag så här då hela det här varvet runt tills jag har gjort det 6 gånger. Så att jag till slut har 12 maskor kvar på varvet. Nu har jag då minskat så att det är 12 maskor runt om här. Och det vi har gjort här nu, det är liksom själva början på foten som är lite bredare på vår flugsvamp. Nästa steg är att bara virka på en fastmaska i varje fastmaska runt tills vi har gjort ungefär, vad kan det vara, 2 cm eller någonting. Ja, som vi tycker känns lagom. Jag tror det blir ungefär 2 cm.
Och sen kommer vi att kolla på hur vi virkar den här lilla kanten innan vi fortsätter på foten. Och nu när jag kör, innan så sa jag om en 4 varv. Nu kör jag bara på här, så jag bryr mig inte riktigt om var någonstans jag börjar mitt varv, utan jag bara virkar på tills jag tycker att det är lagom långt för att göra den här kanten. Så kör på, fastmaska i varje maska tills vi kommer upp till den kanten, och då visar jag hur vi går vidare med den. Nu har jag kommit så långt att det är dags att virka kanten runt här. Och jag tänker bara tillägga också, gör man i tjockare garn och större virknål så kanske man får göra lite mer än de här 2 cm ungefär då som jag har gjort. Men jag tänker att man får köra lite på känn och se vad man tycker blir lagom. Det vi ska göra nu då är att vi ska göra kanten. Och kanten kommer vi göra genom att göra halvstolpar i yttre maskbågen. För ni ser att maskorna, vi ska kolla lite närmare. Här ser jag vad maskorna är. Det här är liksom en maska. Den har 2 bågar. Den har den inre bågen och den yttre bågen. Och nu så ska vi göra halvstolpar i alla de här 12 maskorna runt om i den yttre maskbågen. Så jag börjar här med första maskan. Och först och främst så ska jag komma ihåg att det är en halvstolpe jag ska göra. Så jag slår garnet 1 varv runt virknålen. Sen går jag in i yttre maskbågen. Så att jag bara igenom en av de här 2 bågarna på maskan. Ta garnet, drar igenom. Har jag 3 ugglor, drar igenom alla 3 ugglorna. Och där har jag gjort min första halvstolpe i yttre maskbågen. Slå garnet runt, gå in på nästa maska, bara i yttre maskbågen. Plocka med mig garnet, dra tillbaka. 3 ugglor på virknålen, drar igenom alla 3. Och så har jag gjort en till halvstolpe. Och där fortsätter jag nu då och gör hela varvet runt. Och när vi har kommit hela varvet runt så ska jag visa hur vi fortsätter sen upp på foten. Nu har jag då virkat klart mina 12 stycken halvstolpar. Alltså ett helt varv här med halvstolpar. Och det jag ska göra nu, jag gjorde de här i yttre maskbågen. Nu ska jag in och göra fastmaskor i den inre maskbågen. Vi ska se här om det går att se någorlunda tydligt vilka som är inre maskbågarna. Ni ser, nu har jag vikt ner så att hela det här är ju halvstolpen. Och så ser ni att det är som små bågar här då, som är de inre maskbågarna. Och om jag räknar, för jag ser till att jag inte råkar göra i någon fel, så där har vi den som är den sista. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12. Så där är den. Det här är den första inre maskbågen jag ska göra en fastmask i. Ska jag bara gå in i garnet medan jag kan göra det. Så alltså direkt när jag har gjort de här halvstolparna så går jag in i första inre maskbågen. Tar tag i garnet, drar igenom och sen gör jag det till en fastmaska. Bara som jag helt vanligt gör fastmaskor då. In igenom nästa inre maskbåge, plocka med mig garnet, dra tillbaka 2 ugglor på virknålen, gör till en fastmaska. Så gör jag så här hela varvet runt i de inre maskbågarna. Och så får jag kolla efter sen då när jag har gjort hela varvet så att det har blivit 12 stycken fastmaskor. Så jag kör på här hela varvet och sen ska jag visa hur vi går vidare. Nu har jag då gjort 12 fastmaskor runt om i den inre maskbågen. Och så gör jag bara för att vara riktigt säker på vilken mask jag ska sluta ihop och bara fortsätta virka runt. För att nu har vi ju då gjort den här biten. Och det vi ska göra nu är bara att fortsätta igen då och virka runt. Ungefär lika långt som vi gjorde här gör vi över också. Innan vi börjar med undersidan av hatten. Men för att vara riktigt säker på så att det blir mina 12 maskor runt om så räknar jag från sista maskan. Så vi ser, alltså vi ser 2, 4, 6, 8, 10, 12. Så i den maskan börjar jag min nästa fastmaska. Och nu gör jag ju som vanligt då genom hela maskan och inte bara i ena maskbågen utan genom hela maskan. Så gör jag en fastmaska. Och så fortsätter jag på nästa. Men nu gör jag bara så här i några stycken. Sen kommer jag pausa lite.
för vi kommer vilja att ta i lite stoppning här nu. Här ser ni också hur det blir kanten från halvstolparna alltså upp till fastmaskor. Så det blir en liten nivåskillnad, men jag tänker att det gör inget. För man tänker inte riktigt. Det är klart att man ser att det är en liten nivåskillnad, men jag tycker inte att det gör någonting att det blir så. Nu drar jag ut den här öglan så att jag inte tappar maskor. För nu vet jag att jag har mina 12 maskor som jag bara kan virka runt på här sen då tills jag kommer till, som sagt, undersidan av hatten. Det jag vill göra nu, för att det inte ska bli alldeles för jobbigt för mig sen, det är att jag kommer börja att peta ner stoppning och fylla den här delen av foten. För det är lite speciellt när man gör då med så här tunt garn och lite mindre virknål, så är det lite bökigt och peta ner. Jag får i alla fall inte i mina fingrar så att jag tycker att det blir smidigt att stoppa. Då jag petar lite så här med virknålen och så får man peta ner. Sen behöver man inte stoppa så att den blir stenhård, utan man stoppar ganska lagom. Och så börjar fortsätta här nu då och peta ner tills jag tycker att det är lagom med stoppning i. Och när jag har gjort det så fortsätter jag sen då och virka på. Bara runt tills jag virkat lika mycket ovanför den här kanten som jag gjorde under, från den här liksom tjockare knölen längst ner. Så fyll med lite stoppning, virka på tills vi kommer till början av undersidan på hatten. Så ska jag visa hur vi gör det. Nu har jag då virkat färdigt foten på våran flugsvamp. Och jag har även passat på att fylla i med stoppning hela vägen upp här nu innan jag börjar göra undersidan på hatten. Och det vi ska göra då för att få till den här undersidan på hatten, det är att vi kommer börja öka 6 stycken maskor jämnt fördelat på varje varv igen. Och vi kommer öka tills vi har 60 maskor. Så härifrån nu så kommer det bli 8 varv vi ökar. Och ökningar kommer vi göra likadant som vi gjorde här nere i början. Och det är att vi som sagt då ökar 6 maskor jämnt fördelat på varje varv. Nu har jag ju då 12 maskor. Och då kommer jag öka varannan maska för att det ska bli jämnt fördelat. Så då börjar jag och gör en första maska, bara helt vanligt. Sen i nästa maska så gör jag 2 stycken fastmaskor i den. Maskan efter det gör jag bara en i då, eftersom vi ökade i varannan på det här varvet. Efter det så gör jag 2 stycken så att vi ökar på varannan. Sen virkar jag på så här hela detta varvet. Och för att det ska kunna bli 6 stycken maskor ökat jämnt fördelat under varje varv, så blir det att nu detta så blir det ju varannan maska. Nästa varv så blir det var tredje maska, så då virkar jag ju 2 stycken utan att öka. Och så ökar jag i den tredje. Fortsätter virka 2 stycken, ökar i den tredje hela varvet runt. Och varvet efter det så kommer vi öka i var fjärde maska, så då blir det att vi virkar 3 stycken. Och sen i den fjärde så ökar vi, virkar 3 stycken, ökar i fjärde. Och sen blir det ju femte, var sjätte, var sjunde, var åttonde. Som sagt, vi ska göra upp till 60 stycken maskor, så det blir ju 8 gånger vi kommer öka. Eller 8 varv vi kommer öka. Och jag hoppas att ni hänger med på hur man ska göra då. Så att det liksom blir en maska mer emellan varje ökning på ett varv. Och ja, jag virkar bara på för jag ser var någonstans jag ökat och vet vad jag ska öka på nästa varv. Tycker man att det här är svårt så kan man ju sätta dit någon markör där man tycker att okej, men här sätter jag markören så har jag koll på vad det är jag ska göra var någonstans. Annars så är det bara att virka på tills vi har ökat till 60 stycken maskor. Och då hamnar vi i denna kanten. När vi har kommit dit så kommer jag visa er hur vi gör när vi ska byta till det röda garnet och fortsätter för att göra resten av hatten. Så när du då bara ökar på 6 stycken maskor jämnt fördelat på varje varv tills vi har 60 maskor totalt runt om. Nu har jag virkat klart så att jag har 60 stycken maskor runt om här och på undersidan av min flugsvamp. Det jag ska göra nu det är att jag ska byta så att jag får in rött garn i min virkning. Jag låter den här hänga kvar lite ända från det vita. Eller jag skulle faktiskt kunna klippa av den. Så jag klipper av den en bit ner så jag har en ände att fästa. Så. Håller jag undan den lite. Sen tar jag mitt röda garn. Och jag virkar ju som sagt då med
dubbelt garn bara för att den är så tunn. Det jag gör nu är att jag bara fortsätter att virka som vanligt, men istället för att hålla i det vita garnet så håller jag i det röda garnet. Och jag kommer virka ett varv till med ökningar. Alltså fortsätter jag som jag gjort innan, att jag ökar 6 maskor jämnt fördelat. Men nu då så virkar jag med det röda garnet. Så jag bara får hålla i den änden så att öglan sitter kvar på virknålen. Se till att jag har en liten ände att fästa här sen. Håll undan den och sen virkar jag då så att jag virkar till garnnystanet. Så bara gör på som jag gjort innan. Plockar med garnet och gör det som en fast maska. Och nu kan jag släppa de här ändarna och bara fortsätta och virka med mitt röda garn. Så jag virkar som sagt på det här varvet och gör ökningar, 6 maskor jämnt fördelat hela varvet runt. Och sen när jag har kommit hela varvet runt så ska jag visa hur vi gör för att det ska bli lite snyggare ihoptaget här nu när vi har bytt färgen. Och också visa hur vi ska virka nästa varv efter den här sista varvet med ökning. Nu har jag kört hela varvet runt och är tillbaka här vid första maskan som jag gjorde med det röda garnet. Och för att få det att bli en snyggare övergång i färgen här nu så går jag ner. Så jag inte går in i maskan som är med det vita då, utan jag går ner i den som jag gjorde den första röda i. Och gör en fast maska därigenom. Då blir det lite snyggare skiftning eller nivåskillnad i färgbytet här. Än om vi hade gjort bara direkt i den maskan som var vit. Det vi ska göra nu, det här var sista varvet vi ökade. Så nu så ska vi köra ett varv där vi bara virkar ett varv utan varken ökningar eller minskningar. Och vi kommer göra i den inre maskbågen. Och det är för att jag tycker det blir ganska snyggt när man får den här kanten här som blir innan vi börjar vända och minska för hatten. Så här kommer det bli när vi gör i den inre maskbågen, att vi får den här lilla kanten. Så det vi gör nu, det är bara att virka på det här varvet runt, fastmaska i varje inre maskbåge. Och sen när vi har virkat hela varvet runt så ska jag visa hur vi börjar att minska sen upp på hatten. Så en fastmaska i varje inre maskbåge varvet runt. Nu har jag då virkat klart mina fastmaskor i den inre maskbågen ett helt varv. Och jag hoppas att ni hängde med på vad jag menar med inre maskbåge. Vi gjorde ju det här nere fast i den yttre och sen den inre. Och det är liksom två bågar på en maska. Den ena är den yttre som ligger mot er och den inre som ligger ifrån er helt enkelt. Så jag hoppas att ni hängde med på det. I alla fall, innan vi går vidare här nu och ska börja minska så tänker jag att det är ett bra tillfälle att fästa de här trådarna som är här. Jag har redan fäst tråden på det röda garnet. Men jag tänker att jag ska bara visa er lite snabbt hur jag gör när jag fäster trådarna. Sätter jag på änden på en nål. Sen tar jag och bara försöker sy. Se om jag hittar någon bra kant här. Bara försöker sy lite med längst med insidan av hatten. Så drar vi igenom. Och sen brukar jag köra att jag backar lite och drar igenom några maskor så en gång till. Så jag backar igenom typ 2 trådar och sen kör jag på. Och jag virkar ju ganska hårt så det är lite trögt att dra igenom. Men det går. Sådär. Och sen tar jag bara och klipper av den här änden. Och så har jag fäst de trådarna. Jag har redan fäst den röda tråden. Gjorde likadant på den. Nu då. Så ska vi gå till hur vi börjar minska så att vi får till hatten på våran flugsvamp. Så där har jag mina trådar med.
Det man får tänka här nu då, att senaste varvet vi ökade så ökade vi ju till 66 maskor. 66 maskor delat på 6, för det är så många gånger vi vill minska, alltså 6 maskor per varv. Det blir 11. Så det man kan tänka nu då att en upprepning är 11 maskor för att vi ska kunna dela så att vi kan minska 6 gånger. Så när jag virkar här nu, och nu fortsätter jag och bara virka helt vanligt, en fast maska i varje maska. Så jag kommer virka tills jag har virkat 9 stycken fastmaskor. Och när jag har gjort mina 9 fastmaskor så kommer jag att göra nästa som blir minskning. Och då har vi maska nummer 10 och 11 och där har vi en upprepning för att vi ska kunna göra de här 6 stycken minskningar varvet runt. Och minskning, det gjorde jag genom att gå in genom först en maska, plocka med mig garn, in genom nästa maska och plocka med mig garn. Och sen drar jag garnet genom alla 3 öglor. Så jag gör likadant härifrån, kör 9 fastmaskor, maska nummer 10 och 11, virka ihop genom att ta först genom första masken och plocka med mig garn och sen genom andra masken och plocka med mig garn. Och sen dra igenom alla 3 öglor som är på virknålen. Och så här gör jag då hela varvet runt tills jag kommer tillbaka till början. Då har jag gjort det 6 gånger. Nästa varv så får man ju tänka då att då har det försvunnit 6 stycken maskor. Så en rapport eller om man säger blir 10 maskor. Så då kommer man virka 8 maskor. Maska nummer 9 och 10 virkar man ihop. Varvet efter det 7 maskor. Maska nummer 8 och 9 virkar vi ihop. Och så vidare och så vidare. Och så minskar vi så här tills vi har 6 maskor kvar och då har vi ju kommit till den sista toppen. Bara ett litet tips, innan man kommit så långt så tänk på att ni kanske har 12 eller 18 maskor kvar. Då börjar ni stoppa i lite stoppning och jag har väldigt lite stoppning här i hatten. Vill man stoppa i så stoppar man mer så får man en större hatt. Men jag tycker det är snyggt när den är lite platt så här. Som sagt, virka på, gör minskningar. Tänk på att mellan varje minskning så kommer du minska en fastmaska. Så här första nu är då 9, virka ihop 2. 8, virka ihop 2. 7, virka ihop 2. Tills vi har då 6 maskor kvar. Och då ska vi ha stoppat med lite stoppning innan vi kommer dit. Så virka på tills ni är på den sista öppningen så ska jag visa hur vi avslutar toppen och hur vi får dit prickarna på hatten. Nu är jag då på de sista 6 maskorna som vi ska sluta igen och jag har fyllt i med lite stoppning så att det blir lite volym på hatten. Det gör jag nu, lägger undan min virknål. Sen tar jag och klipper av en bit ner. Drar igenom garnet hela vägen. Så, sen tar jag och trä på garnet på min nål så att jag sen kan sy ihop och fästa den här änden. Och jag, när jag syr igen så går jag bara in igenom nästa maska och går igenom maska som är mitt emot den maskan. Går in i maskan bredvid, in i maskan mitt emot och sen sista in bredvid och maskan mitt emot. Och så där har jag slutit igen toppen. Sen tar jag bara och syr lite längs med några maskor här. Ett par gånger. Inte så att jag hamnar inne bakom utan att jag syr igenom maskorna. Och sen när jag har gjort det här någon gång så tar jag den sista gången och går in igenom hatten. Vi ser om jag hittar någonstans som är bra att komma igenom. Där. Och så ut. Och sen drar jag lite extra i där. Så att det är en liten tråd som blir kvar då inne i hatten. Och nu då så har vi ju bara prickarna som ska på uppe på hatten med. Så jag har förberett och klippt till en liten bit
garn. Skulle det vara så att den biten man klippt till inte räcker till att göra så många prickar man vill, så klipper man ju bara till en bit till. Sätter jag på det på min nål. Väljer någonstans där jag vill börja och sy en liten vit prick. Sen lämnar jag en bit som jag sen kan fästa. Sen syr jag in igen på samma ställe och sen snäddar jag så att det blir som jag syr små kryss. Kommer jag göra. Och så ska jag se till att jag hamnar tvärs över den jag sytt nu. Och jag brukar faktiskt sy båda de här strecken som bildar krysset två gånger. Så att det blir liksom lite extra stor vit prick. Annars tycker jag de blir lite små. Men det gör man som man vill. Och sen nu då när jag har sytt igenom sista gången på den här pricken, så tar jag nålen på insidan av hatten och bestämmer, ja men här vill jag komma ut och här ska nästa prick vara. Så har jag gjort min första prick här vid. Och sen där jag kom ut med nålen nu, så fortsätter jag och gör min nästa prick. Och så tvärs över, tillbaka genom samma. Om man känner för att göra det dubbelt. Genom där igen och upp så jag kan göra tvärs över. Och så genom den. Och sen bestämmer jag vad vill jag ha nästa prick. Men jag kanske vill ha den här nere i kanten. Och sen fortsätter jag och bara kör på. Sätter prickar lite här och var. Och sen när jag har fått dit alla prickar som jag känner att jag vill ha, så ska jag visa hur jag gör för att fästa de här ändarna som blir från prickarna. Och nu när jag känner mig nöjd med antalet vita prickar, så tar jag och ska fästa ändarna. Och det gör jag genom att sy igenom. Alltså jag går inte in i svampens hatt, utan jag syr bara igenom pricken. Jag syr två gånger igenom. Och sen en sista gång så går jag ner vid pricken och så tar jag och drar igenom hela hatten. Ja, ungefär hela hatten. Men som jag gjorde med tråden förut. Att det liksom kom upp så att vi har tråden på insidan av hatten. Och sen drar jag lite och klipper av. Och nu har jag ju redan fäst den andra änden. Men sen fäster man den andra änden då som man har kvar likadant. Och sen så är vi färdig med vår virkade flugsvamp.